rakan här nu. Upp i ledningen Henrik Karlsson från Älvbygden. Sen har vi Stefan Eriksson på andra platsen då. På en tredje plats just nu Mats Ros. Henrik Karlsson, Stefan Eriksson, Mats Ros. Stefan Eriksson är på klättra på tur. Stefan Eriksson där bakom och Mats Ros då tar upp jakten på bubblaföraren. De har varit uppe och ätit lite bakom där bakom, men då får han problem igen Henrik Karlsson. Då får han problem igen. Claesson i sin bubbla styr ut lite grann och då är Stefan Eriksson och Mats Ros förbi. På fjärde platsen fortfarande då så är det Emma Salander för Göran Svenningsson och då bluddrar det mycket i Henrik Karlsson. Göran Svenningsson på en tredje plats då. Stefan Eriksson i sin Saab 9000 som hade en hitseger i första omgången ser ut att följa upp det med även en hitseger i andra omgången nu då. Har dratt ett tempo som Mats Ros inte riktigt klarar av att följa. Det är knappast den snyggaste Tommy jag har sett.